Sölvesborg förbjöd ju då också eh, eh, att de, skulle, de, de, de bestämde att kommunen inte skulle få köpa in mer mänskonst. Så jag var tvungen att kolla hur fan mycket mänskonst har de köpt. Jag vet inte ens vad mänskonst är exakt, men jag tror att det kan vara ett samlingsbegrepp för allt som Jimmy Åkesson inte förstår. Men då hade de köpt, visade det sig, sen 2015 två tavlor. Ingen aning om det var menskonst än, så jag tror att det kan ha varit de här tre stenarna i ett vattenbryn från IKEA som de hade köpt två ex av, för den tyckte de var så jävla snärtig Men varför vore det inte kul om vi gjorde ett bus med Sölvesborg? Om vi gjorde... Vi låter en konstnär måla en helt vanlig räv, eller något skit, och så gör vi färgen av mäns vore inte det kul? Så säljer vi den till Sölvesborg, de är så jävla glada, de bara “Yes, vi har fått tag på en riktig arisk räv här”. Fattar alla den här? De bara “Jajjemen, det där förstår man, det är en räv”. Och, till och med du Jimmy, förstår du den här? Och Jimmy han bara “Får väl fundera en stund”, men sen bara "Åh, räv”. Och så hänger de upp den där i eh, Sölvesborgs kommunhus, precis när de ska klubba in den, då bara “Haha, mens!”. Jag tycker det skulle vara kul, eh, för att det är också något de saknar förutom mod, Intelligens så saknar de ju också humor. Det finns inget mer humorbefriat gäng än SD och deras 25% långa svans. Jag fattar inte hur det kan finnas så många humorbefriade sopor i ett och samma land. Alltså. Men det är ju så. Noll humor. Och allting är på största allvar. Mm, de tar sig själva på sånt jävla allvar.